du är kanske ute och reser. Ja, jag bara sa det här. Det är inget tomt hot, utan det är ett mycket relevant hot. Ja. Så gör man inte mot småaktieägarna. Mikael, jag har verkligen gjort allt jag har kunnat, men jag har fan fått magsår i den här. Det enda jag säger var att jag... Om ni hoppar av allihop nu. Ja. Det du kan göra, Hans, som vd, jag ska berätta en sak som du kan göra. Det är att du startar ett dotterbolag och flyttar patentet ner i det dotterbolaget. Då har du skyddat oss från en eventuell konkurs i moderbolaget. Den processen har hållit på sedan tre veckor till. Vet du hur enkelt det är? Ja. Den processen... Köp ett lagerbolag. Skriv ett avtal mellan Biovik och det dotterbolaget där du flyttar det. Det kan du som vd göra nu. Då har du åtminstone flyttat oss från att Gronerich ska slå patentet för. Gör han det och du inte har agerat, jag lovar det Hans, jag kommer jaga dig. För du kommer inte, du kan inte stava dig i pann när du är färdig med det. Mikael, det är fint. Jag har förstått den biten. Jag känner mig trygg i att jag har gjort allt vad som står i min makt och lite till. Men den där att flytta patentet, den processen fortlöser. Det bara gör man idag. Nej, jag har inte firmateckningsrätt för det. Jag kan teckna för löpande åtgärder och att starta dotterbolag, det tecknas av styrelsen. Och den frågan har Lars Gunnerflo utrett tillsammans med det här Bistrand. Och där finns ett färdigt förslag och det finns ett färdigt dotterbolag och där ska styrelsen bara skriva under. Och då händer det en styrelse. Exakt, det var den prekära situationen som inträffade då. Att då hoppade vårt största styrelseproffs av, Ingmar Kihlström. Och med honom så följde ett strömhopp då. Jag kan säga att om ni inte agerar så kommer jag kommer föra ett jävla liv. För det är hundratals miljoner jag har blivit lurad på. Och det kommer jag gå efter var och en. Det lovar jag. Det är ett löfte. Ja. Det är löfte, så jag tycker ni ska snacka ihop er och agera. För vi är minoritetsägare som inte har varit med i det här. Jag lovar att vi kommer att göra action. Och det kommer att kosta er så jävla mycket kraft och pengar att ni kommer inte veta vad ni heter. Men ni är färdiga med det här. Ja, det är väl det där. Vi kopplar in de bästa jävla advokaterna som finns. Det spelar ingen roll, för så här gör man inte. Mikael, jag förstår. Och jag tror den som har väldigt mycket press på sig just nu, Lars Gunnerflo, han har ju kollat varenda steg. Jo. Men jag har inte firmateckningsrätt i det där. Och frågan har varit uppe i styrelsen i 3 veckor. Det ligger ett förslag där nu. Men styrelsen hoppade av och jag kan inte göra någonting åt det. Jag kan inte teckna det där kontraktet. Så enkelt är det.